Det här var en upphandling av ortopediska implantat. Eller det var snarare flera upphandlingar av ortopediska implantat. Eh, ortopediska implantat är, är allt från höftleder, knäleder, axel eller armbågar, handleder, eh, det kan vara plattor, skruvar. Det, det är i stort sett antingen någonting som ersätter ben eller som hjälper till att laga ben då, i, i hela kroppen. Eh, och det här är ju väldigt omfattande då, så därför har vi delat upp upphandlingen i fem delar. Totalt för det här 92 000 artiklar. Anledningen till att vi valde att arbeta med dialog var att det här är ett väldigt överprövningsbenäget område eller har varit historiskt. Dels för att det är så komplext och sen att det är väldigt mycket pengar. Det här avtalet är vårt största varuavtal. Det är värt en halv miljard lite drygt. Eller de här då, fem tillsammans. Så att av den anledningen så är det också överprövningsbenäget. Och då, då kände vi att hur ska vi göra det här på ett sätt så att vi kan minska risken för överprövning och ändå ställa bra krav på den här mängden artiklar. Och då kom vi fram till att det bästa sättet är ju att prata med marknaden, med de som kan de här artiklarna och de som säljer de här artiklarna. Så att det var därför vi valde att arbeta med dialog. Dialogarbetet la vi upp på sådant sätt att vi själva satt och jobbade med kravspecifikationen. Det var så här att inom de här områdena så har en branschorganisation i Sverige, Swedish Medtech, tagit fram typmallar för den här typen av, av kravställning. Så vi började utgå från dem och skapa våra egna krav så att säga. Och sen skickade vi ut det här på en remiss till leverantörerna där de fick komma in med skriftliga synpunkter. Och det här gjorde vi då för varje del. Och sen så följde vi upp den här remissrundan med fysiska möten där vi träffade de leverantörer som så önskade en och en och gick igenom inte bara de svar som hade kommit in utan varenda krav i kravspecifikationen och fångade upp vad vi var otydliga, vad som kunde göras bättre, vad som kanske var överflödigt och sådär. Den interna dialogen var mycket mellan mig och expertgruppen då, de läkare som satt med för de här olika områdena. Läkarna var även inbjudna att delta i, i dialogen med leverantörer men det skedde bara vid ett fåtal tillfällen. I övrigt så var det jag som, som förde vidare då det som hade kommit fram till referensgruppen. Leverantörerna fick ju då komma allihopa och lämna synpunkter, de som ville då. Och när, när vi hade träffat alla i en viss del så sammanställde jag synpunkterna som hade kommit in och eh, hade ett möte med, med experterna för att gå igenom det här. Då. Eh, och, och på så sätt så, så omarbetade vi kravspecifikationen. för det var ju väldigt tydligt inom vilka delar där vi hade varit otydliga eller brustit på något sätt för där var det ju väldigt mycket kommentarer. Eh, så att vi skrev ju om eh, väldigt mycket det var en, en del osteosyntesmaterial där vi skrev om mer eller mindre hela kravspecifikationen efter ett möte med en leverantör. Där, där det då kom fram att på det här sättet kan vi inte fråga för att det blir för mycket arbete för den leverantören. Och det är inte proportionerligt att de ska behöva satsa så mycket resurser på att lämna ett anbud som det skulle krävas. När anbuden hade kommit in så skulle de ju utvärderas och det var ett spännande jobb för att när vi hade öppnat alla anbud då så var det ju sammanlagt 92 000 artiklar som hade kommit in. Och då frågar man sig, hur gör man nu? Och jag kände väl att det var inte riktigt kostnadseffektivt att sätta en läkare på att göra det här. Man skulle behöva lyfta bort någon mer eller mindre från sin tjänst för att sitta timme ut och timme in och granska produktblad. Så att det jag gjorde var att bjuda in alla leverantörer till en anbudspresentation. Där de fick komma och mer eller mindre presentera sitt anbud och visa på var i anbudet jag kunde hitta kravuppfyllnad. Det var ju väldigt bra för att då, då, kunde ju sen, då kunde jag göra en första selektion och sen så fick ju läkarna titta på, på det mer vetenskapliga. Då. Ja, och leverantörerna fick ju också en möjlighet att själva inse vad man hade brustit. Avtalen har fungerat jättebra. Vi, vi gjorde en ny, ny grej med de här avtalen. Vi la in en skrivning om att man skulle få lägga till produkter på avtal om man tar fram nya sådana under avtalsperioden. Det har gått jättebra. Det här var någonting vi också tog upp under dialogen och alla leverantörer var väldigt positiva till det. Det är några som har lagt till produkter och jag tror att många är väldigt nöjda med det. För och nackdelen att jobba med dialog i min, I min värld så är nackdelarna väldigt, väldigt få. Det är ju tidskrävande. Men, men jag tror att man i slutändan ändå tjänar på att lägga den här tiden på, på att prata med marknaden. Och jag tror att det är väldigt viktigt att vi börjar tänka mer och mer på att marknaden har en enorm kunskap som vi inte alltid har. I mitt fall och med de här läkargrupperna, läkarna är jätteduktiga på, på sitt arbete. Men de kan inte hela marknaden. De kan sin del. Och just få den här inputen från de som verkligen är specialister på det de lever på. Det är jätteviktigt och jag tycker verkligen det är någonting man ska ta tillvara på i så stor utsträckning som man kan.